Så, då sätter vi igång. 10, 9, 8, 7. Jag är också klar. Ja, det är skippar på countdownen så. Då så, och jag har fortfarande de där irriterande FPS-problem. Oh well, domedagen. Jag gjorde några ändringar i mitt deck i alla fall, som förhoppningsvis visar sig vara till det bättre. Det är väl trevligt. Det är teorin i alla fall. Tanki persota, gon artilleri. Någonting sådant, ja. Och sen så lite... Om det är någonting jag behöver lära mig i det här spelet så är det att inte alltid köra grupper om fyra. För att jag är lite för sårbar för hela det här tankesättet att köra mina grupper i fyra stacks. I fyra stacks, trots att det inte alltid är nödvändigt. Till exempel så går det ju faktiskt att köra med... med färre stacks och fortfarande få någorlunda vettiga resultat. Mm. Jag tycker att 2 är nästan optimal stack. Ja, framförallt eftersom du då kan dela upp dem och har mycket mer flexibilitet så att du kan då behöver de inte köra med varandra. Precis. Alright, jag är klar att köra i alla fall. Fattat. Jag har bestämt mig för att köra lite annorlunda den här gången. Det är roligt. Det är teorin i alla fall. Sa han, we are the Reich, kommandant. Jag hoppas han inte sa det. Jag hoppas jag hörde fel. Oh, det här kan ju vara kul. Reich Revolution. Inte riktigt, men kanske. Försöker du skicka artilleri mot mig? Så oartigt! Jag gillar att vi båda tänker samma tanke med liksom... fan, vi kör en artillerivända mot varandra det första vi gör. Så, alltså... ful strategi med att stoppa börja med raketartilleristerna och bara skjuta på vägarna som fienderna ska åka på små kartor. Ja, men precis. Varför inte det, liksom? Därför att du stannar typ allt och sen kan man expandera jättelångt. Stämmer bra det. Och det var ju bra det. Det vore ett slöseri om det inte vore bra. Jag önskar att det fanns ett bättre sätt att se sight, se sina gubbars sightlines. Ja, det tycker jag också. Att man kunde sätta på en toggle eller någonting sådant för det. Den sköta, kolla. Jag visste att det var någonting jag hade glömt. Undrar vad det kan ha varit. Ja, du får undra på, därför att jag hade inte tänkt att avslöja det. Vi låter era befäl, kommandant.
Seid sie mich? Marsch, marsch, Rögers! Jag vet inte riktigt vad mina trupper vrålade ut där, men det, jag tror att det var någonting i stil med anfallsplan för att utrota fransmän. Tycker jag att du är väldigt negativ här. Man måste vara lite negativ i mitt yrke ibland. Alltså det här är verkligen en sinnessjukt stor karta, inser jag nu. Ja. Det känns som att de borde vara två mot två med en spelare på varje sida. Problemet är att jag tror att de vill undvika att min vänster flank, jag tror att det är din höger, blir en rush-fest för ena sidan då. Därför att det skulle innebära att ena sidan, den ena spelaren skulle få en massa problem, eller två spelarna skulle bara, alltså ingen skulle anfalla på den andra sidan floden liksom. Det skulle inte finnas någon anledning till det. Det skulle i och för sig kunna vara intressant, men jag tror inte det är tillräckligt intressant om vi säger så. Fan, blev skjuten någonstans? Du blev inte alls skjuten. Det är bara den här truppen som hittar på för att få ledigt. Eller så är det jag som har ett litet eldbakhåll i faggorna. Det där visade sig vara lite överflödigt. Så det menar han. Tack för att jag har gått en artilleri. Du har artilleri på hjärnan. Nej, det är för att det är en av de få meningarna i den där sången som jag vet vad det faktiskt betyder. Inte den förbannade MiG 25 igen. Oh, eh, oh. Flygplan, ojo, flygplan. Luftens hjältar hela dagen. Det är bara stridsvagnar! Nej. Jo. Det är lite intressant att ingen av oss verkar ha fokuserat på mer än det grundläggande formen artilleri. Vi har lärt oss lite. Jämför med våra första matcher då vi verkligen spammade artilleri. Nu har vi inte mer än vad vi egentligen behöver för. Och jag har kallat in fel flygplan för jag är en jävla douche. Tanken var att kalla in ett bra flygplan. Jag kallade in ett dåligt flygplan. Jag har kallat in flygplan. Vet du vad som gjorde det till ett dåligt flygplan? Hallå? Det gjorde inte som jag ville. Flygplan ska göra som jag ville. Världen vore ju en bättre plats om någon gång. Jo, men jag tycker ju faktiskt det. Kontakt! Vi lauten ihre Befehle, Kommandant. Ja, Kommandant. 50-11 fans tyg, säger jag ju bara. Haben Sie was für mich? Kunden für eine Taxitour.
Ja, men se där. Vad trevligt. Men sluta vara så elak mot mina marders. Mina marders har inte gjort dig något. Dessutom kan det hända att du får betalt för gammal MiG 25. Ja. Ja, kommandant. Mina stackars Mikon-vagnar var jätteglada åt mig. Det verkar som vi får improvisera lite här. Keppas i depa, så att säga. Men det var värst för mycket T-saker du har. Varför har du så mycket T-saker? T-party! Och där köpte jag fel flygplan för jag är en idiot. Det är vi allihopa, ska du säga. Ja. Jag har i alla fall vad jag anser mig behöva för att det här ska kunna bli en trevlig liten utflykt. Förutom att jag tydligen har glömt ge två av mina flygplan order. Och därmed förlorade ett av dem. Det känns som att ge flygplanet order är en bra idé. Ja, hade du bara skickat ut dem och sagt att nej, men gör lite som ni vill. Alltså det är ju vad mina befälhavare gör när jag är... När jag är pilot, så... Jag förstod inte riktigt varför det inte skulle fungera åt andra hållet. Vi låter era befäl, kommandant. Så, nu kommer jag i alla fall ihåg att ge dem order. Alltid något. Träff och sänkt. Någonting sådant, ja. Titta, spaningsvagn! Har jemand en taxi då? En bra spanare är en död spanare, sägs det. Jag tyckte du hade så mycket luftvärn, så jag tänkte att jag skulle skicka in någonting som kunde hantera luftvärnet. Aj då. Och du må ha, T-72 må vara bra, men jag har massor av billiga stridsvagnar i det här däcket. Vad märkte du? Och inte nog med att de är billiga, de är också rätt bra. Ja, det märktes.
Och problemet med din lilla fina mekanik där borta, det är att jag vet vart den är någonstans. Ah! Jak! Vad trevligt! Där hade vi en T-72. Och där hade vi lite fler T-72-or. Fred i vår tid, säger jag bara. Tycker du att 30 poäng stridsvagnar är väldigt kränkande? Kränkande mot Sovjetunionen som borde ha dem istället, menar du? Ja, det är ju också. Det är ändå rätt jämnt mellan oss, alltså. Yes! Träff i mål! Ah, så förlorade jag min F4 bara för det. Alltså det här med att slåss med lite oklara supply lines, eller väldigt långa supply lines, är inte världens roligaste grej att göra. Nej, det är rätt besvärligt att lista ut var och allt är. Framförallt, det är inte riktigt att hålla reda på trupperna som är besvärande för mig. Utan jag tycker snarare det är fullständigt frustrerande är när man skickar fram enheter och inser att vänta nu här. Nu har de liksom kommit så långt som de kan på det här stället. Alltså dina T-whatever stör mig något enormt. Det är lite det de är till för. Hans luftvärn var inte lika effektivt som det brukar vara. Nej! Vilket är väldigt spännande med tanke på hur mycket... Nej, men det har ju också lite saken att vissa enheter drar mindre bränsle när de kör normalt på vägarna än... Det här är Marders. De tycker om folk som bär pansarvärnsvapen. Jag förstår inte varför de går framåt de jävla grupperna, för jag har inte sagt åt dem. Kanske samma problem som drabbade mitt flyg som nu drabbade dina ärofyllda Marders. Eller ärofyllda... På tal om ärofyllda Marders så tror jag att jag behöver fler ärofyllda Marders. Och med ärofyllda menar jag pansargrenadiers. Jag har inte sådär jättemycket infanteri i den här fighten just nu. Och det är någonting jag tror att jag behöver ändra på om den här matchen ska gå någorlunda min väg. Äntligen ska slås! Mamma, det står flackpanser i skogen. Det står flackpanser i skogen. Vet du varför det står flackpanser i skogen? För att
för att MiG, jag gissar att det har någonting att göra med MiG 25. Nej. Det har faktiskt med någonting helt annat att göra. Men vad behöver jag inte riktigt avslöja ännu. Du kommer få reda på det snart nog. Det brukar vara lite så. De finns där för att du har infanteri. Infanteri du kommer att helvete att förstärka. Alltså, är det under vehicle-tabben som alla så här gamla fordon som ingen vill ha längre? Mer eller mindre. Det är också där Panzer Destroyers finns. Panzer Destroyers kan faktiskt vara riktigt trevliga. Fast alla sovjeterna ser typ så här otroligt utdaterade saker. Fast det är ju de som blivit omgjorda till just Panzer Destroyers. Där fanns det lite saker, ja? Tank. And I say thank you for the music. Songs I'm singing. Jag tror att jag håller på att gå ett misstag här, men vi får se. Nej, det betalade faktiskt av sig. Bara en turbine. Någonting som jag... Nu ska vi se vad det är. Bra skjutet. Det är för dumheter du. Det kallas F4 och de har Sparrow-missiler. Mm. Jag läste på en dev diary att man övervägde att interceptors skulle dyka upp automatiskt om fientliga attackplan gjorde det. Sen så insåg man exakt hur korkat en sådan design som faktiskt skulle vara. Du tar bomba mina T-72-or. Nej, det tänker jag inte. Faktum är att jag tänker fortsätta med att bomba dina T-72-or. Mm. Och framförallt så tänker jag fortsätta använda mitt pansarskytte. Så att han vet ut. Sådär. Ja. Alltså jag tycker om att dina soldater var liksom, jag har en RPG, vart ska jag sikta den mot? Jag siktar den mot pansargrenadärerna. Ja, men det är lite så vi funkar i den här.
Yes! Sparrow-missiler for the fucking win. Detta är en smått dramatisk strid. Åh, vänta, den där fällan går inte jag i. Har jag bestämt mig för. Fan. Jag såg dina afghanistanska och tänkte liksom, nej, jag tror faktiskt att jag håller mig borta. Den där sista BTR:en verkar envisas med att ställa till med besvär för mig. Wow. Varför har inte jag den sortens saker jag vill ha? Ah, det hade jag försökt, men inte i den form jag vill ha. Vilken form ville du ha dem i? Jag ville ha pansarvärnsrobotar, kan du tänka dig. Och det har jag faktiskt. Det är bara det att de befinner sig inte riktigt där jag hade väntat mig. Men jag tycker om vad det är de skjuter på. Den där marden som överlevde har nämligen Milan-robotar. Och jag tycker om vad den bestämmer sig för att använda Milan-robotarna på, om jag ska vara helt jäkla ärlig. Men försöker min gode herre skicka in infanteri nu för att hålla det han har tagit? Alltså, jag är inte riktigt säker på att vi kan bevilja en sådan hemsk hädelse. Det kan du. Nej, det kan du inte. Ja, men kom här med dina stridsvagnar mot mina däckbundsgrupper, leoparder och marders. Det går säkert jättebra för dig. En söt liten MiG-25. Ja, han kom, han såg, han sprang åt helvete. Det var ju för sig väldigt klokt av honom, bör jag kanske tillägga, men... Saken är den att så länge som mina Leopard 2 hänger i bussen där, så känner jag mig faktiskt rätt trygg. Leopard 2 är ganska hårda. Ja, de är ju det. Och mitt flyg verkar göra en rätt bra effort av att inte dö. Ja. Jag måste faktiskt säga att jag uppskattar det. Jag kan förstå det. Hans BTR verkar dock inte vara så sugna på att stå upp fighten med mina pansargranatärer, och det kan jag också förstå om jag ska vara helt jäkla ärlig. Mm. 12 minuter och det är fortfarande jävligt jämnt mellan oss. Jag
Jag hörde att du tyckte om Leopard 2, så jag tänkte att jag skulle ge dig lite Leopard 2. Jaha, alltså... It's really not necessary. Ja, typiskt. Jag flög lite för nära med dem där. Å andra sidan, då deras positioner röjdes något enormt väl. Av alla saker dina trupper kunde sikta på, de siktade på mina Marders. Ja. Och där har vi då anledningen till varför jag... Vart är ni någonstans? Där! Kom igen! Jag behöver er! Ni finns här av en anledning. Yes! Målbeskjutet! Första. Han smet. Nej. Jag tror jag fick honom faktiskt. Jaha. Nej, jag märkte någonting här, och det är... Jag verkar inte tjäna någonting på att stoppa... Att göra mina coola... Mitt luftvärn till veteraner, därför att då får jag färre av dem. Och alltså, luftvärn är faktiskt en av de enheter där där man inte tjänar på det av den anledningen. Jag kom på att, med tanke på att du redan har två stycken... Nej, as. Åh nej! Tänker du skjuta ner civila passagerarflygplan nu igen? Ja. Det är bäst att vi ser till att du inte gör det, va? Tycker du är väldigt tråkig. Det där är en suck av en person som inte riktigt vet vad de ska göra. Har jag rätt? Ja. Om det är någon tröst så ser inte jag riktigt heller någon väg ut för dig just nu. Fick jag ditt command vehicle på India? Ja. Roliga var att jag hade tänkt med en tank rush för att hantera den saken, men uppenbarligen var inte det nödvändigt. Jag vet faktiskt bättre än att försöka anfalla över en smal bro. I alla fall... Alltså, det är lite synd att jag inte har fallskärmjägare. Fallskärmjägare hade varit bay. Hur skulle de anfalla över en bro? Fallskärmsjägare. Ja, helikopter tänker jag. Ja. Fan, ta din T-72 och dess 72-ness. Vet du varför jag tycker om T-72-beta så mycket? Nej. Bra stabilisator. Ah, så de kan skjuta med undergång. Ja, kommandant. Problemet är att någonstans här så... Jag hade tänkt säga att jag tog luftherraväldet, men det är inte helt sant. Men det är tillräckligt sant. Sant nog. Svar ja. Jaha, där hade vi några jäklar också. Objective India secured by enemy. Fienden bekämpad.
Jag tycker inte riktigt om att du har så mycket luftvärn, så jag hade tänkt att jag befriar dig från lite av det. Det är lugnt. Jag vet inte riktigt vad mina Leopard 2 har mött, men de skjuts för lite. Ah, fler T-72. Wonderful. Men, alltså, snälla stridsvagnsbesättningar. Ni hade kunnat få lite mer mat om ni bara hade låtit de där lastbilarna leva, så... Han tycker tydligen det här är tillräckligt viktigt för att skicka in sin sista sur-25. Vad mysigt. Bekämpa Afghanistanski. Bra. Ja, det uttrycket jag också skulle ha valt i din situation, om jag ska vara helt ärlig. Faktum är att jag hade, tror att jag använder det uttrycket nu, därför att... Varför har jag en Peace Rhine utskickad? Oh well. Jag har så sinnessjukt mycket poäng och ingenting att göra med dem. Jag vet i alla fall en sak jag borde göra medan jag ändå har tid. Sen får vi se om jag verkligen har den tiden. Säga vad man vill, men du har... träff i mål. Fan. Det där var en chans, helt chansartad anfall. Jag visste inte om jag skulle få någonting för det. Du fick. Ja, jag, väl värt flygplanet jag förlorade på kuppen faktiskt. Flytta fram en marder, en marder, en marder. Flytta fram en marder, en marder, en marder. Ja, typiskt. Min Roland var för långt bort. Det är såna små saker man faktiskt får ta ansvar för som befälhavare. Tog leoparderna inga förluster av direktträffar från... klustervapen? Jag vet faktiskt inte. Alltså, det där var i och för sig inte en direkt träff. Du träffade lite framför. Typiskt. Snart måste jag anfalla med förrådsbilarna. Fan. Jag tror han är, förutom de där T-72-orna jag inte riktigt har koll på vad fan de är relativt instängd faktiskt. Skojar inte. Dessutom har jag faktiskt lärt mig läxan att faktiskt ha effektivt jaktskydd över mina styrkor. Det är inte så läxa, roligt att förlora hela anfall till ett enda litet flygplan. Du har i alla fall lite artilleri kvar, märker jag.
Nyckelordet här är lite. Spaningshelikoptrar, markera målet. Åh, du fick en Leopard 2 i alla fall. Han fick iväg en Sparrow innan det var dags för evac bingo. Alltså jag har flakpanser Gepard som jag knappt använt dem alls. Vilket kanske inte riktigt var det smartaste beslutet om vi ska vara sådana. Alltså mina pansargrenadiers är världens mest tursamma soldater. De tog inga förluster där. Du fick visserligen min marder, men du fick inte mina pansargrenadiers. Små seger. Ja men precis, du får ta det som bjuds. Och där vann jag. Ja. Oh. Med 5000 poäng mot myrorna 4000. Fast det var fruktansvärt jämnt där ett tag. Det var bara som att mitt anfall mot India avgjorde faktiskt matchen. Eftersom jag fick så mycket poäng för och förlorade nästan ingenting. Det är spännande med tanke på liksom vad man tycker om den röda föran. Hur otroligt dålig och rädd får det på att anfalla. Ja, alltså Red Force anfallsstyrka ligger ju i antal. Det är ju precis, dessvärre det så. Och det här spelet lägger ju, har vi redan upptäckt att bra enheter kan ta ut töntigt mycket mer än dåliga i mängder. Ja, och det är lite problematiskt därför att jag önskar att de hade ett annat sätt att representera på. Men just nu så är det nästan bara via, genom accuracy. Och visst, du kan... Alltså, alla mina stridsvagnsenheter nu, de var elit. Vilket gjorde att när jag anföll din framskjutna... Jag kommer inte ihåg vad punkten framför India där hette. Men när jag anföll, då var verkligen alla mina stridsvagnar top-notch. Och de är fortfarande billiga. Och jag har fortfarande dem i relativt stort antal. För du behöver inte 100 stridsvagnar av en sort, så vidare inte... verkligen är throwaway units. Och saken är den att även om enheterna kostar 20 poäng styck så har du inte råd att kasta iväg dem på det viset. Nåväl, good game i alla händelser. Det är det.